defensiv kedja om man låter dem jobba i egen zon för att kanske få ner pucken i anfallszon och då göra ett byte. Så man följer inte slaviskt utan man måste vara lite flexibel som coach också. Straffet som drabbade Lasu och Dackell. Vi kvittar alltihop, gör vi. Ja, fem, vi kvittar alltihop, så det spelar 5 mot 5. Ja, precis. Ja. Och allting kvittas så att det kommer att bli spel. Ja.